Det här är Okano U310, en 28-tums hybrid med Shimano Alivio 24-växlad. En hybridcykel är en cykel med stora, lättrullande hjul och komponenter från mountainbike-världen. Det här är en perfekt cykel om man både vill cykla på asfalt eller på mindre skogsvägar. Den har en aluminiumram, den har dämpad framgaffel med låsfunktion. Den har tektromekaniska skivbromsar, både bak och fram. Det här är en riktigt bra cykel till ett riktigt bra pris. Okano U310.